Hejsan på er! Mitt namn är Daniel Nilsson, speciallärare i matematik och ska visa en sak som jag har byggt upp här lite snabbt tänkte jag. Det är ju så ibland att föräldrar vill veta hur de kan hjälpa sina barn med matematiken som ibland är lite svår. Och då ska jag visa er mina planeringar som jag gör och som är väldigt bra även för föräldrar att ha med sig och titta på, för där framkommer det exakt vad man kan hjälpa till med och fördelen är att det alltid finns olika länkar att klicka som kan hjälpa till för att din son eller dotter ska fixa den här mattekursen som de håller på med. Nu visar jag matte 1B här och procent, men detta har jag till alla egentligen avsnitt som finns i matte 1B, matte 2B eller vad det nu är, grundskolan. Här i alla fall, nu är det en text först här. Det beskriver hur planeringen är uppbyggd, men jag ska gå igenom det lite kort här nu. Och först finns en länk här. Om det skulle vara så att ditt barn vill jobba framåt i boken och kör fast och du inte kan hjälpa till. När jag klickar på den där länken så kommer ni till min Facebook-sida där ni skriver i meddelande vilken uppgift och kurs som ditt barn jobbar i. Så ska jag hjälpa er så fort jag bara hinner. Det brukar gå väldigt snabbt för mig att hjälpa elever den vägen. Sen så är det ju som så, måste jag säga, innan jag går in på själva planeringen och syftet med denna, att om elever har svårt i matte så är den absolut sämsta strategin att jobba mindre med det. Det är enkelt att inte jobba med någonting som man tycker kanske är svårt, tråkigt. Men den behöver vi vända. Elever som har det svårt i matte måste ju jobba mer än kanske kamraten gör i matte för att fixa sin mattekurs som de håller på att jobba med nu. Och det här kanske handlar om nu då procent. Här kommer en länk som ni kan klicka på, 8 konkreta enkla saker i studieteknik som ni kan titta på. Här handlar det om procent, promille och ppm först. Det här är själva hela grejen med min planering. Jag ska visa här nu. Först en kort sammanfattning i text. En del elever tycker det är trevligt att läsa sammanfattningen. Här handlar det om procent, promille och ppm och då andelen, delen och det hela. Är det så att man inte riktigt förstår texten kan man klicka på de här länkarna. Här det är 2 stycken avsnitt som man kan titta på. Kommer direkt till det som den sammanfattningen handlade om. Klicka, titta på min genomgång, se om du och din son eller dotter förstår. Vi kan prata om det, det är jättebra. Där har vi ett annat avsnitt, precis på samma sätt. Så man kommer direkt, ni behöver inte ut och leta efter någonting på internet. Kommer direkt till rätt avsnitt. Om man fortfarande tycker efter att ha tittat på de där avsnitten 1, 2, 3 gånger att det är svårt, ja då finns det stödfrågor som jag har lagt här. Om det är så att man tycker att det är jobbigt med procent, promille och ppm, försök ha de här frågorna bredvid dig. Antingen att man har skrivit ut dem eller att du har dem i datorn bredvid dig. Som du kommer ha nytta av när du kommer till själva och jobba med uppgifterna. Frågas det om procent, promille eller ppm, ja då är det alltid division här, delat med alltså. Får du procent, promille eller ppm med uppgiften, alltså man ser tecknet, det där procenttecknet till exempel, ja då ska du göra om till decimalform och multiplicera i nästan alla fall. Procenttecknet, ser du det i uppgiften, gör om till decimalform, det har vi där, och sen multiplicera. Det där kan vara jättebra att ha med sig hela tiden, stödfrågor. Sen kommer uppgifterna. Och jag älskar att stryka saker och det har jag märkt att mina elever också gör. Det blir liksom en inre belöning. De här uppgifterna finns i boken, de har jag valt. Det är grundläggande uppgifter på detta som eleven har tittat på här eller som eleven har läst här i sammanfattningen. De här uppgifterna gör eleven, börjar på 21.03, när den är klar stryker man hela vägen så här. När man kommer till 21.61 och har strukit den, ja då går man vidare som först. Då klickar vi på den här, nu kommer ett snabbtest på 3 frågor. Och det är för att se om eleven har förstått det här som vi har jobbat med här uppe. Och de här snabbfrågorna får man använda miniräknare, kollegieblock, boken, datorn, vad som helst egentligen. Och det är en koll för eleven egentligen för att se, har jag snappat upp det som jag bör kunna hittills? Då är det så att det är 3 frågor. Första, hur mycket är 25% av 800 kronor?
kryssa i det alternativet som är rätt. Ett av de här 4 är rätt. Kryssa i det, gör nästa och sen så gör den tredje och så skickar man iväg det. Och när eleven har skickat det får man direkt en feedback på hur gick det på de här. Ja, det gick rätt. Förhoppningsvis blir det grönt på alla uppgifter och då har man klarat det här jättebra. Eller så kanske det blev rött på denna och då får man titta på den lösningen som finns som är kopplad till den här uppgiften och se om man förstår den lösningen. Ja, förstår man den, då kan man gå vidare i planeringen. Gör man inte det, nej, då behöver vi titta på det. Och de här förslagen eller de här alternativen, det är inte något som jag bara valt slumpmässigt, utan det här är alternativ som jag vet att eleven kan göra fel på när man räknar ut en sån här uppgift. Det vill säga jag som lärare kan lätt göra en analys av vad är det eleven har svårt med. Så jag får också en feedback på om jag har med mig eleven hittills. När man har gjort det och det har gått bra, säger vi nu, kan få fler frågor på procent, mera mängdträning, samma uppgifter, göra många gånger, samma sak. Men så kommer förändringsfaktor, kort sammanfattande text på förändringsfaktor, länk till, om du vill titta på den, behöver inte ut på YouTube och leta, klicka, kommer du direkt till det jag vill att du tittar på, stödfrågor som du kan ha bredvid dig, uppgifter som är exakt kopplat till förändringsfaktor, till det som du har tittat på här. Eleven gör dem, stryker, kommer till 22.12, kan göra fler uppgifter på förändringsfaktor om man vill, eller går man till upprepade förändringar, vad är det för någonting? Kort sammanfattning här nu. Länk till en genomgång. Uppgifter som handlar om upprepade förändringar. Stryker. När du har strykit 22.43 kommer ett snabbtest på förändringsfaktor. Samma sätt, 3 frågor. Du får ha alla hjälpmedel du vill. Du får direkt en digital feedback. Jag som lärare ser om jag har med dig hittills i planeringen. Och sen så kan vi diskutera det. Procentenheter. Ja, ni ser det följer här. Sen kommer vi till ett lite större test för eleven framförallt och även för mig som lärare för att se om eleven har med sig det vi hittills har jobbat med. Och då klickar eleven på den, uppbyggt precis på samma sätt som på de här snabbfrågorna, bara att nu ser ni att det är fler frågor. Det är 10 frågor som eleven behöver göra här. Och skicka den och få en direkt feedback. Och är det något som är fel så får man också ett förslag på hur man kan lösa uppgiften som eleven kan titta på. Och då handlar det om allt det vi har gjort hittills. Det vill säga andelen, delen och det hela. Det handlar om förändringsfaktor, upprepade förändringar. Det handlar om procentenheter. När eleven har gjort det där och det ser bra ut, jag ser att eleven är med mig hela vägen här och eleven har förstått hittills. Så går vi på lån och ränta och amortering. Samma sätt, sammanfattande text, inspelning, genomgång där, stödfrågor, uppgifter att göra, stryk, 3 frågor för att se om du har förstått lån, ränta, amortering, index, uppgifter. Sen när man kommer ner till diagnos 2, då har man liksom gett sig själv förutsättningar till att göra kanske ett prov på hela kapitel 2, visa sina kunskaper på procent. Och en elev som är här i planeringen, när jag ser att en elev är här, då är det liksom ingen idé att jag gör ett prov med en elev på procent, för eleven har inte gått igenom lån, ränta och amortering, det vill säga inte gett sig själv förutsättningar till att göra ett bra resultat på lån, ränta och amorteringar, visa sina kunskaper där. Du som förälder kan titta, har eleven gjort de här uppgifterna också? Du kan ju titta i kollegieblocket, finns det de här uppgifterna gjorda hos eleven? Har eleven strukit uppgifter? Och när eleven är klar med hela kapitlet, då ska den där också vara struken. Så det här är jättebra för elever, för föräldrar och även för lärare. Så ja, hoppas att ni förstår hur jag tänker mig den här planeringen. Och som sagt var, det finns till alla möjliga avsnitt, matteavsnitt som jag har gjort. Tack för att du lyssnade!